God morgon! Oh my god, vilken sköna natten då. Jag var uppe sista gången 12:15 och sen 17:45 och då var det exakt en timme kvar tills jag stiger upp helt enkelt. Så jag tänkte liksom, jag kryper ner och puffar till ticket och bara då, och det var jätteskönt. Alltså verkligen, riktigt nice. Nu är klockan alldeles snart 8:20. Jag älskar den klockan fortfarande. Alltså den är så nice. Jag ska äta frukost nu. Jag tänkte träna sen efter. Jag ska ju iväg. Jag ska gå härifrån 9:05, 10:10. Någonting sånt. Jag vet inte hur lång tid det tar för mig att gå ner dit jag ska helt enkelt. Jag har aldrig varit där borta. Det är inte jättelångt så jag kan gå. Så det är på den fronten. Jag ska äta knäckebröd, dricka kaffe, har tagit fixat med min brustablett och ja. Men natten har varit jättebra. Nu har det varit riktigt nice, det har den faktiskt. Så vi ses lite senare. Då var jag på väg ner till mötet. Eller möte, det är ett samtal. Jag ska ringa ett samtal. Jag är snart under viadukten och jag ska snart ringa till min boendestödjare också som ska möta upp mig. Och jag hittar inte. Ja. Så är det med viadukter, man hör ingenting. Herregud. Alltså jag hade inte hört någonting med min Spotify heller. Men i alla fall. Vi ses efter mötet. Hemma tillbaka och klockan är så mycket som 11:20. Och jag bör egentligen vara på träningen nu. Men jag kände liksom att jag har mer eller mindre precis kommit hem, fixat 2 rostmackor. Jag kan vända kameran sen vad jag har lagt på. Vad är det jag har där? Ja men du, den har kommit ny. Alltså vad fan. Nej, jag har fått en munsår bara på några timmar. Vad är detta? Men nej. Allvarligt, jag visste inte om att jag hade den där. Okej. Nice price. Jag har inte pussat på någon. Jag lär inte kunna göra det hela på ett tag. Jag hoppas att jag brukar känna av så att det börjar liksom, vad heter det, knottra inåt det. Alltså lite så. Men det bryter aldrig ut. Men alltså den har kommit nu. Det gick jättebra. Jag trodde inte att det skulle ta så lång tid. Vi pratade jättemycket och det var riktigt nice faktiskt, det var det. Men jag kände lite så, jag måste äta nu för jag har inte ätit bra till frukost. Så jag vänder kameran och så ska jag njuta av min lunch. 2 rostmackor med räkröra och lite sallad ovanpå. Salladen är inte tipptopp dock, men den ska ju ätas upp. Så, jag är nöjd över den här förmiddagen. Fram tills nu och nu ska jag käka som sagt och ja, see you later. God eftermiddag. Ni ser att jag är duschad. Nej, jag gick aldrig ner och tränade och klockan är alldeles strax 3, 10:50 någonting. Så nej, jag kände efter jag kom hem. Jag var ju nöjd över mötet, samtalet och allt whatever liksom så, men det tog för lång tid helt enkelt. Så nu behövde jag då äta och sen duschade jag efter det och behövde gå och lägga mig. Alltså jag behövde verkligen göra det. Jag var dödstressad i mig själv och kände liksom att jag vill ner och träna men kroppen existerar inte till att göra det. Och nej, det blir så kluvet det där. Så nu från och med nu. Jag tränar när jag känner för det. När jag känner att nu kan jag träna. Jag mår bra. Jag vill träna.
den här viljan i mig. Imorgon kan jag inte för att då har jag skola. Så, men jag ska ju prata med läraren. Vad ska jag göra? Jag är torr i flabben. Men jag ska äta lite banan och yoghurt nu. För jag har inte ätit någon mellanmål. Så det blir lite senare middag sen. Men det var jätteskönt att ta sig en powernap. Det var det faktiskt. Jag ska tappa lite på tvn och chilla till det och lite så. Nice price. God kväll. Snart 9:30. Jag ska gå och lägga mig och sova. Jag har tagit in lite torrschampo i håret. Det ska ligga och verka en liten stund nu. Så ska jag kamma ut det. Och jag är jättestressad. Jag behöver inte vara där. Så jag ska ta den här lilla gröna pillan. 3 stycken. 1, 2, 3. Och den här huvudvärkstabletten för jag känner av min mens. 4. Skål. Oj, jävlar. Så var de nere. Så om 30 minuter ska jag så. Nej, de ska göra så att jag inte ska vara så stressad i mig själv. Och lite så. Jag ska, man kan ta dessa tabletterna, de gröna tabletterna, när man är under dagen också. Om man känner sig stressad under dagen. Men om jag skulle ha gjort det skulle jag gått som en levande zombie. Och det gör jag ju ändå. Så att, det hade inte gjort någon jättestor skillnad utöver att jag hade varit jävla trött. jag har ätit kornbröd. Det var jättegott. Men jag hade ingen aptit så jag fick... jag åt, det var sådana tjockare korvar. Tjocka korvar. De är jättegoda verkligen. Men jag vet inte. Jag åt senare. Allting bara liksom blev konstigt efter lunchen. För lunchen såg ni att vad jag har ätit. Och sen duschar jag. För jag kände mig så frusen. Sen gick jag till min powernap. Då blev klockan nummer 12:30. Och låg till 2:30. Där steg jag upp. Tog mig en banan och en klick yoghurt. För att jag behövde äta. För jag hade ju inte ätit. Jag slutade. Alltså jag åt ju ändå var en 11:45. Så vid 12 var jag ju förutsättning ens på 3 timmar. Och det är väl ändå rätt normalt ändå. Men jag är ju ett matvrak. Så kroppen var ju så här. Och sen gick tiden, jag fastnade på YouTube. Och helt plötsligt var klockan jättesent. Och då var det middag. Men korvorna går ganska snabbt och värma upp, steka upp liksom. Så att det var okej. Okay. Men jag fick i mig 2 och nästan 2. Så. Men, nu har jag då de här tabletterna. Så att jag ska få lite lugn i mig själv. Förlåt, jag är så jävla törstig. Oj, jag är klar. Men jag ska borsta tänderna. Jag ska borsta ut mitt hår. Sen ska jag lägga mig och så ska jag läsa min bok i cirka 30 minuter. Jag säger godnatt och sov gott. Ses imorgon.